Mina kära bröder och systrar, idag har vi två berättelser om martyrdöd. Den första handlar om minnesdagen av helige Paul Miki och hans följeslagare. Paul Miki var en jesuit och missionär. Han var från Japan själv, men han var missionär i Japan. Men folket tyckte inte att de skulle störa dem med en lära som var inte enligt deras traditionella religion. Och därför dömdes Paulus och hans följeslagare till döds. Kungen befallde att de skulle korsfästas eftersom de talade om Jesus som dog på korset. Så de korsfästes och soldater drev lans på deras sida som Jesus och de dog. Men en sak märkte de, att medan de led, de var glada att dö för Kristus. Det var det som folket som dödade dem blev chockerade. Hur kan en döende man vara glad att dö för någons skull? Och vi läser om Johannes döparen. Johannes döparen gav vittnesbörd om sanningen. Vem är det som säger att han är sanningen om det inte är Jesus Kristus? Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kan komma till Fadern utom genom mig. Han är sanningen. Och varje gång man ger vittnesbörd för sanningen, man ger vittnesbördet för Jesus. Berättelsen om Johannes döparen är något som vi kan meditera över. Och det kan ta några minuter, några timmar, några dagar. Varför? För det första, han brydde sig inte att kungen var en stor, mäktig man. Han talade sanningen till kungen. Det är fel för dig att ta din broders fru medan din broder lever. Någon kan kanske på fel sätt tänka så här. Men det finns levererat äktenskap bland judarna. Jo, det fanns. Men vad betyder levererat äktenskap? Det handlade om att om en man skulle dö barnlös och lämna en fru, hans broder skulle ta frun och gifta sig med frun för att få en son för den döda brodern. Det är inte att man kan ta sin broders fru medan brodern lever. Nej. Herodes hade en bror, eller halvbror, som hette Filip. Eller Filippus, som man säger på svenska. Och Filippus fru var Herodias. Men Herodes, som var tetrak, tog den här kvinnan medan hennes man levde. Och Johannes döparen sa rakt på sak: det är fel för dig att ta din broders fru. Så han fick fängelsestraff. Men det var inte nog för Herodias. Hon ville att Johannes skulle dödas. Men Herodes ville inte döda honom. Men Herodias fick sin tillfälle när kungen firade sin födelsedagsfest.
och Herodias dotter kom in och dansade så att kungen och hans gäster blev glada och förtjusta. Och vad sa kungen? Det var någonting liknande som kungen Ahasverus sa till drottningen Ester i boken Ester kapitel 7. Be mig vad du än vill och det ska du få. Och vi minns att Ester, som var en rättfärdig kvinna, bad om att Israels folk, ja, hon också, att deras liv skulle sparas. För Haman, kungens högman, storman, hade redan förberett en plats där israelita folket skulle dödas. Och kungen frågade Ester, vem är det som ville döda dig och Israels folk? Och hon pekade på Haman. Och man hängde Haman. Kungen befallde att Haman skulle hängas där han förberett för oskyldiga folk. I det här fallet, flickan kanske var oskyldig, men hon frågade sin mamma, som redan önskade att Johannes döparen skulle dödas. Ser ni? Det var ett problem. Och Herodes, och det är det som jag vill att vi ska lyssna. Herodes sa, jag skulle inte ha gjort detta om det inte var eden som jag hade gett framför folket. Och man kanske säger, men tänk. Ursäkta, 2 saker. Och jag vill att ni ska lyssna noga. 2 saker. Nummer 1. Han gjorde någonting fel inför Gud. Och inför kulturen. Det är fel inför Gud för dig att ta din broders fru. Herodes brydde sig inte om Gud. Han tog kvinnan ändå och började leva i synd. Har ni förstått vad jag säger? Han brydde sig inte om det. Och nu, han valde att döda Johannes för att de stora männen skulle inte tänka att han gav en ed och hade inte hållit eden. Om vi vägrade att synda mot Gud, eller att folket skulle säga han är inte som han säger, vilken är viktigare? Är det inte så många gör? När någon som har hög respekt inför folket, som respekteras av alla, är gravid eller har gjort någon gravid. Tänk om folk vet att jag är gravid, jag förlorar min respekt inför folket. Nej, jag kan inte behålla barnet. Och man bryr sig inte om barnets liv och om Guds lag. Är det inte så? Är det inte så att många gör abort bara därför att de ville inte att folket skulle säga att de har gjort fel? Tänk, hon är gammal kvinna men hon är gravid igen. Tänk, hennes man har dött och hon är gravid igen. Tänk, han är en högplacerad människa i samhället och han har gjort en kvinna gravid. Det är därför många dödar ofödda barn. Och varje gång vi dödar ofödda barn på grund av vad folket skulle säga annars, vi är som Herodes. Jag gav en ed, jag kan inte gå mot eden, men du går mot Guds lag. Men du har tagit din bröstfru och du har sagt ja till att ta en oskyldig människans liv. Det är någonting vi kan meditera över, mina kära bröder och systrar. Och det finns ingenting som jag säger som kyrkan inte redan har sagt.
Ne no gon e gravid, thinking te ade no God, something si live mooded. Ne de inte no God, de er no gon. De er no gon. Ne vi tu star, i stället för att tala sanningen, vi gör som Herodes. När vi vill att folk skulle hålla oss som någon högrespekterad, vi vill inte att någon blir ledsen. Tänk om jag talar sanningen, några blir ledsna. Vi är som Johannes, vi är som Herodes. Men när vi talar sanningen och får straff på grund av det, vi är som Johannes döparen. Vi är som Paul Miki och hans följeslagare. Vår kallelse, mina kära bröder och systrar, är att ta Johannes döparen till föredöme, att ta helige Paulus Miki och hans följeslagare till föredöme. Vår kallelse är att bli Jesus lik. Att välja korset istället för att välja palatset. Att gå med Kristus. Att dö för Kristus. Så att vi ska regera med Kristus.